Och det är först under en alliansregering vi kan se stora satsningar på life science. Det är under en alliansregering som vi nu har lagt 600 miljoner för att stärka life science-sektorn. Det är nu som vi arbetar med många av de förslagen som Forska Sverige till exempel tar upp, bland annat när det gäller en satsning på kvalitetsregister, nationell samordning av kliniska studier, skatteavdrag för FoU och investeringar, en utbildningssystem, göra om utbildningssystemet och satsa på nationell infrastruktur som SciLife Lab. Utan om vi vill komma någonstans, då måste vi fundera över, finns det några kloka ord i till exempel Forska Sveriges senaste rapporter? Finns det någonting mer vi kan göra för att gå branschen till mötes som vill ha en kraftfull nationell strategi för life science? Eller är allting bra som det är? Jag tror faktiskt att det vore bra om Sverige tog ett ytterligare steg för att markera hela nationens, hela regeringens, hela det offentliga Sverige och hela näringslivet, hela branschens vilja att återta förlorade positioner på life science-området. Jag hoppas att regeringen vill det också. Det handlar om att fortsätta stärka hälso- och sjukvårdssektorn vad gäller innovation som regeringen arbetar med. Det handlar om att titta på de förslag som Forska Sverige lyfter fram nu senast i januari 2014. Och tittar man på den mycket gedigna rapport som de presenterar så kan man konstatera att vi arbetar med väldigt många av de förslagen som Forska Sverige lyfter fram. Det gäller bland annat satsningen på kvalitetsregister, nationell samordning för kliniska studier. Vi jobbar med FoU-avdrag och investeraravdrag som de också lyfter fram. Utbildning är toppklass efterfrågad om vi gör stora reformer nu både på grundskol- och gymnasienivån men också på högre utbildning. Och de vill också att vi satsar på nationell infrastruktur som SciLife Lab till exempel, vilket vi har aviserat för något år sedan i vår forsknings- och innovationsproposition.